Trevligt. Mycket, mycket trevligt. Nu har jag hittat en mapp här med vad jag tror är ganska mycket minnen från min anime-fandom under tonåren. Bland annat hittar vi här klassiskt nummer av Manga 20 som jag nämnde tidigare. Manga Kais egna fanzine som vi gav ut. Här har vi Simon Lundström, Evangelion som fenomen. Tim Davidsson skrivit om Hagemoto. Iggy har skrivit om en manga av Hagemoto. Så var mycket Hagemoto i den här. Här har vi Evangelion. Här har vi precis Neketsu Shukai 02. Som en klassisk anime-visning, minikonvent i Hagstätra. Oj, vad fint. Alltså, kolla vad man visar. Cowboy Bebop The Movie, den såg jag på Cinemateket häromveckan. Men första gången jag såg den var uppenbarligen här, hösten år 2001 på Neketsu Shukai 02 i Hagstätra. Oj, oj, vad mysigt. Kolla här, allt vad som händer. På lördagen så visar de Mai Sonikoku-filmen och sen så visar de något av sina Tenshin i Narumon. Så visar de en Malice Meiser-konsert. Tena visar de Super Robot Spirits konserter, Reggie Matsumoto animeteater, alltså småfilmer med Reggie Matsumoto värld, Star Singer, Captain Hall och Galaxy Express. Jäkla vad mysigt. Ni skulle varit där. Hagsätra, november 2001. Har jag skrivit någon artikel om den här? Iggy har skrivit om en Attack No. 1. Nej, jag kanske inte har skrivit någonting i det här numret. Nej. Mer här. Här har jag ingen aning om vad som ligger i det här. Det är väldigt mycket minne. Men jag antar att det har någonting med manga att göra. Annars skulle jag inte sparat det. Här är vårt medlemsregister på vår animeförening Manga i Västmanland. Här. En bild ifrån. Det måste vara cosplay-uppvisningen på någon mangakai-visning. Kanske. Typ på 2001 i Hagsätra. Det här var status of svensk cosplay år 2001. Här är jag. Ser man mitt långa, långa hår jag hade på den här tiden. Och den här klassiska rutiga skjortan. Här en bränd skiva som min vän Patrik Karman gjorde till mig. Ser man lite fantastiska låtar som Gambaster-låten. Ending-låten till Galaxy Express. Flera Gambaster-låtar. Macross, Remember Love, minst alla första gången. Sommardikter. Från min klass och våren 2000. Om jag minns rätt så skrev jag en dikt om Yoshifumi Kondo, alltså regissören till Whisper of the Heart, som hade gått bort något år tidigare. Och jag älskade den filmen så mycket, och jag minns att jag blev så ledsen över att han inte skulle göra några mer filmer, för han var ju liksom Ghiblis framtidshopp och han gick bort i cancer, tror jag. Så jag vet inte om jag minns rätt om jag skrev om det här år 2000. Det här teckningen kanske är från år 2000. 2001 kanske? Otroligt viktig grej. Den här hade jag klippt ut och satt på min anslagstavla när jag var tonåring. Och den här fick jag av en tjej som heter Mimmi. Som hade en hemsida där man kunde köpa fansubs av henne. Och som alla vet så spreds ju anime främst genom att folk kopierade VHS:er till varandra. Och det fanns hemsidor där man kunde liksom skicka några hundringar i ett kuvert. Och så fick man tillbaka en kopierad VHS med anime. Hon Mimmi, hon var liksom hade fokus väldigt mycket på shoujo. Hon var väldigt så här specifikt intresserad av shoujo, så att av henne kunde man bland annat köpa Himmi-chan och Ribbon, som är en otroligt klassisk, jättebra Magical Girl-serie. Så det köpte jag en kassett av. Och jag köpte Please Save My Earth också av henne. Och när jag köpte henne, hon bodde någonstans i Småland tror jag. Och när jag köpte de här kassetterna av henne, så fick jag dem i en sån här liksom sånt, vad heter det, Giffy-kuvert. Och som hon hade tecknat den här på. Så då satte jag upp den, för den var jättefin. Jag har ingen aning om vad Mimmi gör idag. Klassisk artikel om Manga i Västmanland i Västmanlands Läns Tidning. Hösten år 2000. Skriven av min kära vän Marcus Göransson. Här är någonting som jag har designat själv. En informationslapp som vi förmodligen satt upp på alla Västerås gymnasieskolor. Om Manga i Västmanland. Mangaka i Västmanland är Västerås enda förening för folk intresserade av japansk tecknad film, anime, japanska serier, manga och annan östasiatisk populärkultur. Medlemskap kostar 50 kronor för ett år, och som medlem får du gå på filmvisningar, möten, få utskick samt träffa andra med samma intressen som dig. Det här är väl kan vara från år 2000? Jag var 16 år. Mitt specialarbete i trean i gymnasiet. Grovskiss, preliminär disposition för specialarbete om fankulturen kring anime och manga i Sverige.
Blandade idéer. Intervjua Staffan Hallerstam, Gunnar Ernblad om de svenskdubbade animéerna från 80-talet. Det gjorde jag inte. Mitt fanzin. Nu ska jag bara en bunt med papper från den här mappen. Och jag gissar att några av de här papperna kommer ha med anime och manga att göra. Och det gissar jag rätt, för det här var en pamflett från en av Mangakai Örebros animevisningar från runt år 2000. Mangakai Örebro var en förening som fanns under en kort tid, typ 99 till 2002, 2003, jag vet inte. Jag tror inte de fortsatte sen på 2000-talet, men de hade visningar på Slottsbiografen i Örebro som jag brukade åka på. Och här har de uppenbarligen också en cosplay-tävling och en teckningstävling. Hej bäste medlem, här har vi ett vi skickade ut till våra medlemmar, Marken Westmanland. Här har jag hittat ett schema från en av Mangakai Örebros visningar i Slottsbiografen i Örebro. Kan det vara vintern år 2000? Eller vintern 99 kanske? Jag minns att jag var på den här visningen. De visar bland annat avsnitt 12-16 av Gundam Wing, Darkstalkers OVN och avsnitt 1 av Gasaraki och avsnitt 1 av den väldigt bortglömda serien Nazca. För er som är som tittar på det här som är så pass unga som under 18-19 år, ni kommer ju bli mönstra. Men sen, de tog bort mönstringen typ 15 år till svenska värnplikten. Men jag var väl en av de sista, eftersom jag född 83, en av de sista att mönstra. Så vi fick åka till Karlstad från Västerås, som är 4-5 timmars bussfärd. Och i Karlstad så såklart så åkte jag in till psykologen direkt och sa att, och de insåg att så här, nej, han kan inte göra lumpen. Men, så att det jag gjorde var att jag fick vänta på bussen hem i 4-5 timmar, vilket gjorde att jag gick runt i Karlstad och gick till en TV-spelsbutik och köpte guideböckerna Saga Frontier 2 till PlayStation och Threats of Fate till PlayStation. Och jag tänkte väl att så här, jag hade inte de här spelen, så jag tänkte väl att men de är inplastade så de kan sälja på en Mankai-auktion. Men det gjorde jag ju uppenbarligen inte. Kan man sälja dem idag, Kalle, på eBay? Det kan man säga, jag vet faktiskt inte. Två av karaktärerna från den klassiska filmen Freaks av Todd Browning. Varför jag nu har en skriven bild på dem, det vet jag inte, men det har jag. Det här är från några år senare, från 2004 när jag hade flyttat hemifrån och jag pluggade en termin i Uppsala. Och då ville jag göra en fanzinintervju med Carl Gustav Horn, som är en legendarisk amerikansk animejournalist. Och som jag tror fortfarande är mangaredaktören på Dark Horse Comics. Och då var han så snäll för att jag skickade honom ett mejl med en massa frågor om så här, hur upptäckte du anime och bla bla bla. Och då sa han bara, men jag har förklarat allt det där i en essä som jag skrev i boken Japan Edge. Som på den tiden var den hade väl släppts typ 5-6 år tidigare. Och då var den out of print. Så då var han så snäll så att han kopierade den här artikeln och skickade till mig. Och den här är en otrolig artikel. Jag tror att det är kanske det bästa jag någonsin har läst om anime och manga. Det är artikeln Pictures from the Drowning World, Screaming Life, American Otaku. Av Carl Gustav Horn. Så den finns säkert upplagd på nätet nu. Så att om ni hittar den, eller om ni får tag på boken Japan Edge, som han och Patrick Macias bland annat var med och skrev. Som var liksom röster om japansk populärkultur från amerikaner som hade var besatta av det, som kom ut runt 97-98. Då måste ni absolut läsa den här artikeln. Det är en otrolig artikel. Och tack Carl Horn för att du skrev det här gulliga brevet till mig och skickade den här artikeln till mig. Nu har vi gått igenom en låda. Men om jag minns rätt, det där var långt ifrån allt. Så det måste finnas minst en låda till med anime manga guld. Blandat guld på den här lådan. Precis. Här är den. Anders från pojkrummet, vinden. Oj, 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 vad det kommer vara gulden här. Oh, vad tung den var. Jag visste att det var en till låda. Om inte två till lådor. Jag hittade en låda med VVS och en låda med vad som uppenbarligen är böcker. I got this job as an orbit guard. And when my work is done, I party hard. Take my souped up poop out of my backyard. And burn up Rigatoni Boulevard.